Hej och välkomna till kanalen. Idag är det fredagen den 10 februari. Klockan är 9.15. Det är fint väder idag. Det såg ut att vara helt molnfritt. Blåser väl fortfarande rätt mycket så att det blir väl så här vanliga problemet hur man ska klä sig när man går ut idag. Vad har hänt sen sist då? Ja, det har väl hänt lite grann. Förutom de vanliga grejerna. Men i tisdags var jag och storhandlade och sen åkte jag till Skäris och knallade över till en butik och köpte en ny telefon. Ja, idag är det tisdag och jag har varit och veckohandlat idag och var en trip till Skärholmen och införskaffa mig en ny fån, eller telefon. Den här gamla 8S börjar väl bli lite, ja, vad ska man säga. Den håller väl inte laddning fullt så bra som den har gjort. Där har jag ju sett att det är tydligen viktigt att man öppnar framför kameran. Ja, så där. Nu verkar det som det var någon jävla laddarsladd med här eller något annat som inte skulle vara med. Jag vet inte fan vad det var. Jaha, är det någon USB eller är det en lightning det här? Ja, jag får titta på det. Vad det där var för något, men ja, 16 490 spänn. Så vi hoppas att den är så jävla bra som de säger. Däremot ska jag nog faktiskt ta och köpa skal till den här och eventuellt sån här skärmskydd. Den här har ju fått ett par smällar, den har ju spruckit i maljen eller vad man ska kalla det här för. Och men skärmen har klarat sig, så nu ska vi bara sätta mig och få igång den nya. Så får vi se hur bra det är att filma med den. Men jag hoppas att det är bättre med den än med 8S, för den är inte särskilt bra. Jag har väl testat och filmat lite med den där, jag var inne i stan i onsdags bland annat och filmade lite. Tycker väl att den är lite bättre än 8S. Det har varit ju en iPhone 14 Pro Max. Var inte direkt gratis, men jag får väl ta den ekonomiska smällen om man har något vettig. Men när jag gick till, eller stod vid matningsslotten i Strömbron, då kom det här. Lite småtuffa paret inseglade, nu missade jag när han kom flygande, men jag filmar dem här lite grann. Och de ser ju ganska bestämda ut när de simmar framåt flotten och de tycker nog att alla andra fåglar ska hålla sig därifrån. Så att, ja, hon var lite stöddiga. Sångparsvanen. Eller sångsvanparet menar jag. Igår torsdag hade jag väl så här roligt. Ja, man dammsugit, då är det bara att torka golvet som är kvar.
Tyvärr nödvändigt, men inte kul. Och vad jag ska göra idag har jag nog inte riktigt bestämt mig för, men det lutar åt att jag åker in till stan. Ja, jag tror det får bli det. Funderar på om jag ska dra runt lite på Söder den här gången. Men vi syns inne i staden om en sekund. Ja, här har vi Hornstull. Tänkte jag skulle ta en sväng efter Årstaviken faktiskt. Eller en bit i varje fall. Sen får vi se vad som händer. Vi försöker hitta något fikaställe också. Håller mig lite i skuggan här. Är rätt blåsigt, taskigt och batteritid ser jag också. Men det är ju soligt i varje fall. Outside my window is everything pale and cold. Can't seem to pick up my phone. It's been ringing all day long. Behind these clouds I know the sun will be, but today's raining, so be patient with me. I'll be right, somehow I must be somewhere the sky is blue. Framme vid Eriksdalsbadet. Ligger här. Jag ska ta och gå upp till ringen. Se om man inte kan få sig en fika. Om det nu går att gå förbi här. Har väl hunnit med lite beklipp. Längs Årstaviken. 90% av människorna går på fel sida. Jävligt irriterande. Fan att de aldrig lär sig. Har lätt träningsverk. Känner jag. Så att det ska bli skönt att sätta sig med en kopp kaffe snart. Men nästan framme vid ringen då. Får ta och gå in och se om det finns ett fik mitt där inne, annars får vi gå ner till Gunnarsson och fika. Kolla här inne först. Det är så inget trevligt ut där inne tycker jag. De hade ett rätt schysst fik där mitt i förut med en lirare som spelar piano ibland. I varje fall på helgerna tror jag. Nu var det en jävla massa skit där. Så det får bli Gunnarsson istället. Det har ju inte varit så jag pluggade på så. Och det är ju några år sedan. Men knallar väl dit och ser hur det ser ut. Skål. Man har fått i sig en lyxsemla och en kaffe för 107 spänn. Då började jag jävlar med svida på plånboken och fika ute. Och ska vetekatten öppna? Tycker vetekatten och Thelin så
Bröd och salt poppar upp fan med överallt. Och sen hade jag företräde för dig, farbror polis. Men de verkar inte vara så jävla noga ibland när de kör bil, har jag sett. Nu vet jag inte riktigt vad fan jag ska göra. Men jag tror jag tar av mig mot slussen. Kollar hur det ser ut med slussbygget. Kanske kan bli några B-klipp därifrån. Jag får se. När jag är framme där. Skeppsbron. Jag tänkte jag ska gå till matningsflotten här vid Strömbron och se om jag kanske kan hitta några raritet eller några ilskna störiga sångsvanar kanske. Sen tror jag nog det kanske får bli en kopp kaffe någonstans innan jag åker hem. Det börjar mulna på. Så det kan ju vara idé att åka hem och börja redigera den här vloggen som nog blir ganska lång, tror jag. Jag är rädd för. Men då får den bli det. Ja, här knallar vi bort och ser vad jag hittar. Här var det inte så mycket rariteter där, inte sångsvanarna låg på nedströms Strömbron. Det var antagligen samma tre svanar som var här i onsdags vid matningsflotten. Jag ska gå fram till Thelins grannkafé och titta om man möjligen kan hitta en sittplats och få sin kopp kaffe. Behöver fan med tanke av lite vätska också. Känner jag. Då är jag klocka. 12:55. Ja. Förhoppningsvis har det värsta lunchgänget försvunnit. Nu blandar mitt lunchtid och brukar det vara. Lite svårt att hitta plats där. Men annars får det bli fabrik uppe på Klarabergsgatan. Ja, fick man i sig en kaffe och en croissant med skinka och ost.
eller parma skinka var det tror jag, jävligt godost. De är goda de där. Nu ska jag nog faktiskt ta och släpa mig upp till centralen och kliva på tricken och åka hem. Och sätta mig för att redigera det här eländet. Kommer nog ta lite tid med, tänker jag. Så jag tar och stoppar ner kameran i ryggen. Så syns vi hemma. Tror jag. För det blir nog ingen mer att filma in i stan, känner jag. Jag har ganska många klipp. Ja, då är man hemma i råtthålet igen. Klockan är om i 14:15. Så blir det ganska perfekt att sätta sig och redigera det här eländet på en gång. Och det har ju varit riktigt soligt och fint. Tyvärr så blåste det väl rätt otäck kall vind ifrån väst. Om jag nu kommer ihåg rätt. Men även om man gick i solen och man var mitt i vindfånget så kändes det väl som att det var en 3-4 grader kallt, fast det har nog varit plusväder hela tiden. Men å andra sidan så såg det ut så här i söndags ett tag. Någon gång så här mitt på dagen eller om det var på eftermiddagen. Kanske inte heller det är så kul väder. Men ja, det var 10,2 kilometer om jag inte har sagt det redan, och nu ligger jag på 7,1 i snitt. Så nu gäller det att hålla sig där. Så jag vill uppnått det målet, så gäller det bara att hålla sig kvar där, känner jag. Men jag ska inte babbla mer, jag har säkert glömt någonting som jag hade tänkt att säga idag, men det får bli nästa vlogg om jag kommer ihåg idag. Och till nästa gång får ni ha det bra. Adjö!